Källarvarning. Källarvarning. Våning 3. Källarvåning. Så här ser knapparna ut. DMG. Och så var det en kola här. Emily står på den. Och upp till trean och sen ner. Våning 3. Våning 3. Fint väder ute. Så här ser det byggt. Hissen är byggd i halva före detta trapphuset. Då halverar man ner trapporna så att de är jättesmal. Vi kan se här. Så smal är de. En tjock gubbe skulle inte få plats i dem. Hissarna i sig är väldigt enkla. Så jag vill lämna entrén. Entrévåning. Entrévåning. De inkolade där som jag lagt in i hissen bara för att underlätta filmandet. Så, that's it.